Nej. Jo. Nej, ja, ja, vem filmar det eller? Oh, akta. Kör, backa tillbaka. Backa tillbaka. Akta. Smartare och lämnar bildörren öppen. Ja, det var ju faktiskt riktigt, riktigt korkat. Hur fan ska de bli? Hur fan ska de göra nu då? Får öppna alla bilder och så kryper. Upp med fönstret här för helvete som tog upp in här. Upp med det fönstret. Upp med det fönstret. Upp med det. Ja, håll i min kamera. Upp med dig också. Du kan hoppa in och så gärna. Du får hålla. Du får hålla själv. Öppna dörrarna, gud. Ja, vad tycker du? Nej, det är så jävla sjukt. Han snurrade något. Han snurrade en väska. Han snurrade. Jag har satt bak i väskan ju. Varför stänger de inte sina bildörrar nu? Det måste vara pass och sånt där. Sticka över väskan du. Ja, vi ska få se honom. Undra Gudrun! De är inte dumma de här. Oj. Flygbiljetter och sånt. Aj, aj, aj. Hej, tull. Tull, tull. Jag vet inte, jag skrattar. Han är polis. Kolla läget här. Ja, han ska plöta honom mat nu. Det är smart ju. Jag skulle lura honom att ställa sig fram. Jag skulle lura honom att ge honom mat på annat ställe. Så skulle fint där borta. Nu. Kan ta det nu då? Nej, gris är den där jäken alltså. Det är lite här som finns i bilen. Nej. Nu har du så mycket in i vår bil. Var det han eller var det apan? Men nu är det ju inte på. Är det inne igen i bilen? Nej, men väskan är ledig. Ta väskan. Ja, känner jag. Känner jag för måttligt för att få ut. Va? Jag känner inte för att få ut. Man skiter i väskan här igen. Det var inget gott. Ska vi köra lite grann här? Svaktar den väskan här. De gör nog inte om det misstaget igen, tror jag inte. Och lämnar bildörren öppen. Fan, det är sluga, vet du vad?